Då börjar vi igen. Nu hälsar vi två personer från Liber välkomna. Det är ju en annan tjänsteleverantör. Och det är Tobias Buckman och Jonas Dahlqvist. Så får ni säga vem som är vem helt enkelt. Ja, välkomna. Tack. Först skulle jag säga, det här är ju lite som Staffan och Bengt alltså, som stod här uppe, om ni minns det programmet. Kul att vara här. Vi är som sagt från Liber, ett av Sveriges läromedelsförlag. Så vi är tjänsteleverantörer i den här skim-landskapet. Jag heter Jonas, kommer från säljsidan. Tobias. Jag tror inte att jag har fått mig. Hörs jag eller? Nej. Nej. Ja, det har nu funkar det. Underbart. Teknik, fantastiskt. Jag heter Tobias. Jag jobbar som UX-designer på Liber. Ja, och vi ska... ta vid lite granna efter Staffan och Bengt här. Stefan och Bengt. Och prata om något som inte finns än men som är på gång. En slags tilldelningscentral. Och vi ser det lite granna som att Stefan och Bengt, de har ju byggt en slags kontoprovisioneringsfabrik som vi kommer ha jättemycket nytta av som tjänsteleverantör. Någon på ett läromedel, vi har många läromedel. Vi har en utmaning i tilldelningen efter att kontorna är provisionerade. Och det är det som vi ska prata lite grann om. Trycker man på den. Jag trycker på den där. Och då försöka sätta landskapet lite grann om varför behövs en tilldelningsfabrik. För man kan ju känna lite grann att den här maskinen som ni har byggt, den kanske räcker. Men den gör inte det. Och då, liksom om man tar en normal införsäljning för Liber. Här, Anders sitter här från Liber som är en av våra säljare. Han går ut till en skola eller till en skolhuvudman och kommer överens om ett upplägg där skolan eller skolhuvudmannen för flera skolor ska börja använda digitala läromedel från Liber. I de flesta fall så är det ju det här upplägget, det kommer att vara merparten av ämnen, det är flera stadier, det är ett antal undervisningsgrupper i ett antal skolor som ska ha de här läromedlen. Efter att vi är klara med upplägget med kunden så sker en leverans i maj, säg. Alla licenserna för alla läromedel finns tillgängliga för kunden, men de är inte tilldelade till eleverna än. Utan man kan se det som att pallen med böcker är körd till centrallagret, men vi har inte stoppat in dem i klassrummen än. Utan de måste tilldelas, och det är svårt att göra innan terminen drar igång och man vet vilka elever som finns i vilken klass. Så att vi är inte riktigt redo under våren att göra den här tilldelningen. Och det här kan ju just det, jag har Bengt här också där. För hur svårt kan det här vara? Det är liksom en fråga som man kan ställa sig, som vi också har ställt oss, skulle jag säga, på Liber. Men efter att ha varit igenom ett antal kommunaffärer där vi har levererat till tusentals elever och där det har varit en portfölj av många ämnen, så har vi insett att det är en ganska tidskrävande uppgift att göra den här tilldelningen. Dels den första tilldelningen, men sen också, som ni visade, ja, men det slutar elever, det kommer till nya elever. Det måste också hanteras. Och det är utvecklingen av den här lösningen för att underlätta tilldelningsmomentet som vi ska prata lite grann mer om. Och det är under utveckling, det är ingenting som finns än. Vi träffar så många användare både på huvudmannanivå och på skolnivå som möjligt för att få input till hur det här gränssnittet för tilldelning ska se ut. Och därmed lämnar jag över till Tobias. Ja, för att såklart är det svårt just nu idag och det ska vara enkel. Och då är frågan, vad är enkel egentligen?
Och när vi tittar på det så har vi gjort en liten resa från att tilldela en licens, en enskild licens till en enskild person, till en individ. Och det har ju vissa krav. Men sen händer någonting helt annat så snart man börjar att tilldela många, många, många licenser till många, många, många personer. Och då plötsligt har man helt andra förutsättningar och någonting som är helt lätt att gå snabbt för en person tar väldigt mycket tid och är väldigt jobbig när man gör det 700 gånger innan ett skolår börjar. Så frågan för oss är, vad är det egentligen? Vad måste vi göra för att kunna göra saker enkelt? Och jag är ingen teknisk person, jag är en designmänniska. Och jag tänker lite så här. Först och främst måste det vara väldigt lätt att förstå vad som hände. Det går inte att ta 15 olika utbildningsomgångar för att fatta hur man gör och hur man inte gör fel. Sen är ju tid en väldigt, väldigt viktig aspekt. Och någonting som vi på designsidan kallar för feltolerans. Även om någonting går fel under processen, hur gör vi så att det inte blir något väldigt stort problem för en lärare till exempel som står i klassrummet och vill använda sina digitala läromedel för första gången. Och då har vi tagit fram lite förslag och jag tar med mig en trådskiss på hur kan någonting sånt se ut. Och vi som läromedelförlag, vi börjar ju kanske inte så överraskande på nu har en skola köpt en massa läromedel. Vad händer härnäst? Och som det ser ut när man tittar på en typ individperspektiv, då händer ungefär det här. Man har fått ett läromedel och man säger ja, den här boken eller vad någon jag har köpt vill jag se till att det kommer ut till alla elever. Men vi vet ju som förlag ganska lite om hur en skola ser ut rent datamässigt. Så det betyder att vi måste börja med att få in alla användare i vårt system. Och det tar ju tid. Så har de också olika roller. Och det kommer ju framöver bli fler och fler roller. Med olika människor som har olika ansvar på olika steg. Så vi bygger ihop en fin liten lista med användare. Men det räcker inte. För då hänger vi fortfarande kvar på en individ, en licens. Men för att kunna göra det enkelt måste vi komma ifrån att tilldela licenser till individer. Det är mycket lättare att säga en viss undervisningsgrupp eller en klass ska få en viss läromedel. Som betyder att vi då måste definiera i vårt system också hur ser en klass ut eller hur ser en grupp ut. Så vi måste få allt detta ihop också. Och bara då är vi i en situation där vi kan säga ja, 7A ska få en mattebok. Och då kan vi dela ut det ganska snabbt. Men den här manuella processen som vi alla vet håller inte. En del för att ju fler användare vi har desto mer tid kommer det ta att lägga in alla användare. Dessutom, ju fler användare vi har desto fler grupper har vi antagligen också. Så det måste hanteras. Och så blir allting bara större och större och större. När vi jobbade med det här, då var det intressant för vi som leverantör, vi måste ju kunna hantera en enskild köp eller också en hel klass och en skola. Så vi tittade lite på båda och. Och det var ju då, säger, vad händer då när man har någon slags API-integration där mycket information redan finns på plats? Och det är rätt kul faktiskt, för då slipper vi hela delen i mitten. Och vi kan bara välja läromedel och sen kör vi typ rakt över till vem ska få det. Och det betyder också att vi kan ändra under skoltiden. Finns det någon förändring i en skola, då behöver vi inte gå in och lägga om någon licens. För om någon slutar i 7A, då kan vi ta bort den. Och kommer en ny elev in, då kan vi lägga till dem. Och då behöver skolan inte ens komma till oss för att hantera den här situationen. För vi har ju, de har ju sagt vilka grupper som finns. Och såklart så den här gruppen får rätt licens. Så då får vi förhoppning att göra det
snabbare, enklare och helt enkelt bättre och mer feltolerant. Och det här är ju liksom, bygger ju på kontoprovisioneringsmaskinen, men steget som måste till efter att kontorna är provisionerade, det är att hitta ett enkelt gränssnitt där en administratör hos en skolhuvudman eller hos en skola kan tilldela från en portfölj av läromedel till undervisningsgrupperna. För den tilldelningen är, som vi ser det nu, svår att automatisera. Där behövs det en människa som gör den. Exakt. Och som vi var inne tidigare på, finns det ju så olika, många olika situationer i en skola, i olika kommuner och så vidare. Och i slutändan är ju en fråga för varje skola, hur enkelt blir det i slutändan? Och det fick vi titta på lite grann här också. Och det är förståelse. För en så infrastruktur med Skim och Egil, det kan man driva väldigt bra från en slags högre uppnivå. Men när vi börjar prata om tilldelning eller saker som händer i klassrummet, då är vi väldigt beroende på information från själva skolor och lärare. Och det vi har gjort hittills är att vi pratat med kommuner, alltså hur ser det ut? Och det var väldigt spännande att se att det ser väldigt olika ut för kommuner. Och sen, för att göra det lite svårare, finns det ju såklart många skolor i en kommun. Och sen i varje skola igen, då finns det en massa med individer som har åsikter, som har vissa föreställningar hur deras verksamhet ser ut. Och vår nästa steg är att validera att våra idéer funkar för varenda individ i en skola. Och då ska vi gärna ha mer feedback och mer insikt i hur skolor och lärare och till och med elever jobbar idag och framöver för att kunna testa tidigt, hålla våra idéer och gör dem det egentligen enklare för alla som är inblandade i det här verksamheten. Mm. Så liksom, vi är mitt inne i utvecklingen av den här tilldelningscentralen. Då. Vad vi har lärt oss så långt och lärt oss under hösten här när vi har levererat utanför den här kontoprovisioneringsfabriken, det är att vi som förlag behöver vi ha en mycket bättre förståelse för liksom det digitala landskapet ute hos skolor och hos huvudmän. Ett förlag har ju normalt bara behövt bry sig om att göra böcker och sen så ringer man på Snord och så kan man leverera det. Men så är det inte längre. Vi måste bygga kompetens mycket bredare inom IT. Och kundservice kommer bli allt viktigare, och det är i bred bemärkelse dels att vi har en kundserviceavdelning, men vi behöver liksom i dialog med våra kunder titta på hur vi gör en leverans av digitala läromedel. Och en fråga som vi har insett, men den är ju jätteviktig och som vi har pratat lite med Bengt om, det är namngivning av undervisningsgrupper. För är inte den standardiserad så kommer det att bli ganska spretigt när man importerar från Extens eller Procapita. Det kommer finnas massor med 7A och det finns, Bengt hade något exempel på Solstrålen hette någon undervisningsgrupp, och då är det ju liksom svårt att veta vilket läromedel ska Solstrålen ha. Så att tillsammans med huvudmännen titta på hur namnger vi våra grupper. Sådana frågor kommer att bli viktiga för att det här ska gå enkelt att rulla ut. Och titta på vem hos skolhuvudmannen i skolan är det som faktiskt tilldelar de här. De rollerna finns inte idag i många fall, utan det är också något som vi behöver säkerställa att vi är överens om med kunden för att det ska gå smidigt att rulla ut. Så liksom en bredare förståelse för hur man arbetar på skolan, inte bara i klassrummet utan även liksom på rektorsexpeditionen. Och med det sagt, så som Tobias sa, om någon är intresserad av att vara med på ett hörn här under våren här och vara testpilot på, när vi utvecklar vår prototyp här, så hugg gärna tag i oss så är vi jättegärna med. Det går jättebra. Nu måste bara ha en mic så att du hörs via länk också. Nu kommer micken.
ja, Palle då, som satt med standarden här. Jag tänkte just på namngivningen av grupper. De borde kunna heta 7A. Det ni vill veta är ju vilket ämne som 7A har i just den här kontexten. Egentligen. Det är väldigt viktigt att inte fastna i den gamla nomenklaturen att det är namngivningen som styr ämnet, utan det ska faktiskt vara ett tydligt attribut som är kopplat till Skolverkets läromedel och så, eller läroplaner och så vidare. Det, att det hela vägen hänger ihop, och det är det som standarden gör. Att vi inte sitter kvar i det gamla tänket, tänker jag. Jag reagerar på den. Men det som är, om det finns tre parallellklasser 7A, så måste vi veta, och skolan måste veta, vilken 7A är det här? För att de flesta av våra läromedel nu innehåller ju funktionalitet där en lärare delar ut prov till sina elever. Så att det måste vara en sammanhållen grupp med rätt lärare och rätt elever. Det är rimligt att man inte har flera 7A i samma skola. Det håller jag fullständigt med. Det blir väldigt konstigt. Och även för en skolhuvudman kan det vara vettigt att attributera namnet för att det ska vara hanterbart med att det här är skola A's 7A, det här är skola B's 7A, det är rimligt. Men ja, att man ska namnge undervisningsgrupperna specifikt med matematik för att man ska förstå att det är matematik som ska föras. Det är viktigt att vi kommer ifrån det, tänker. För så fungerar det ju idag. Att man ska titta på koderna och hitta tredje till femte tecknet, det står MA, då betyder det att det är matematik och sådana dumheter. Det är ju det vi vill ifrån. Och det är ju absolut, det vi tittar på är ju båda, var befinner vi oss om ett år kanske, och då behöver man det hjälpt kanske lite längre fram. Och sen om lite längre fram, då är det bara så att det inte behövs längre, för det finns ett annat sätt att få kontext på vad man tittar på. I slutändan är det ju kommunikation mellan den som lägger till information i ett system och den som måste bli aktiv med det och göra någonting baserat på informationen. Och då är det i dagsläget oftast namngivning. Men som du säger, längre fram kommer det inte ha lika stor betydelse. Så kan det vara. Med Egil så har man möjlighet att beskriva ett ämne liksom, till exempel. Så då skulle ju redan, när man använder Egil behöver man ju inte vara så. Ja, men jättebra. Vi pratar mer på kaffet. Ja. Standardisering i praktiken, eller så här gör vi. Då tackar vi Tobias och Jonas med en jättestor applåd.